Har du problem med irritation och sveda mellan tårna? Vänta inte och tro att detta försvinner på egen hand. Tyvärr gör det inte det. Lyckligtvis är detta i de flesta fall en helt ofarlig sjukdom som är lätt att behandla. Det är därför viktigt att inte ignorera problemet eftersom det kommer att spridas och inte försvinna på egen hand. Bakterier och svamp är ofta problemet. Därför har vi utvecklat en fotgel baserat på naturlig tea tree oil som motverkar dessa bakterier. Detta innebär att de aktiva ingredienserna i denna produkt har noggrant valts ut för att bekämpa klåda och sveda mellan tårna. Den kan också användas för fotsvamp. Så här använder du Foot Repair. Applicera en liten mängd gel på fingrarna och fördela ett tunt lager över de drabbade områdena. Applicera 2 gånger dagligen på rena och torra tår till symptomen avtar.